Vad är en vän för dig? En vän för mig är någon man alltid kan lita på och som står nära en själv och vet mycket om en. Någon man kan lita på som alltid finns där fast man kanske inte alltid behöver höra av varandra. Är det någon skillnad på en kompis och en vän? Nej, det är inte. Inte för mig i alla fall. Nej, det tycker jag inte. Man kan ju lägga olika värderingar i orden. En kompis är väl kanske lite mer någon som man inte är så här jättebra vän med kanske. En kompis är mer någon man har kul med. En vän är någon som precis som vet mer om en själv och kan ta mer problem. Är det viktigt att ha vänner? Det tycker jag absolut. Alltså sen så tror jag inte att man bör samla på hög, men alltså man bör i alla fall ha ett par bra vänner tycker jag. Ja, det tycker jag i alla fall. Ja, det har varit viktigt att ha vänner, båda bästisar och de som man kan prata lite med. Finns det något negativt med att ha vänner? Nej. Nej, jag tycker inte det. De är bra. Nej, det kan jag inte se. Att det finns någon, det kan jag inte tänka mig. Alltså, det beror på hur man vill se på det. Det finns ju alltid negativa och positiva saker i allting. Jag har inget konkret exempel från mitt eget liv, men jag kan tänka mig och jag har sett vänrelationer som kanske egentligen skulle vara bättre att bara avsluta. Ja, det är klart att det finns det. Det finns ju bra vänner och sen finns det ju dåliga vänner. Hur många vänner bör man ha? Ja, det är jättesvårt att säga. Men som sagt, åtminstone ett par stycken tycker jag. Sen så tror jag att man behöver inte tävla i att ha alltså, den som har flest vänner. Hur många vänner bör man ha? Det är olika. Få bra eller många halvbra. Men jag skulle nog säga färre men bättre är det vinnande konceptet. Jag är hellre få och tar hand om dem än att ha flera. Jag har ganska få därför att jag är dålig på att upprätthålla många sociala relationer på samma gång. Så att jag har få vänner men jag har liksom så många vänner som jag vill ha. Så att det är väl upp till var och en.